Fredrik Söderström, skulle du kunna ge mig någon form av summering av den här matchen? Ja, det är ju en match som får en väldigt märklig start för våran del med ett snabbt mål. 7 sekunder i någon form av rekord för oss. Och det kan fälla stora träd, men jag tycker att vi efter 3-4 minuter väljer att jobba oss in i matchen ganska konsekvent. Sista 10 av första perioden är väldigt bra och sätter lite prägel på resten av matchen för oss. Det känns som att vi stärks av att vi kan hantera och stå emot. Jag tycker Malmö börjar väldigt bra och visar att man är ett lag av klass. Men ju längre matchen går, ju mer får vi initiativen. Vi är bättre på att förvalta de lägena som vi får. Vi gör väldigt psykologiskt viktiga mål som naturligtvis skänker oss lite trygghet. Och jag är jättestolt över grabbarna idag som gnuggar, jobbar, spelar en enkel, rak, offensiv hockey. Jag tycker att vi försvarar oss på ett ganska bra sätt mot ett Malmö som är erkänt bra. Så att jag värdesätter poängen högt och jag hoppas också att det inte är bara så att Malmö gör en dålig match. Det brukar kunna vara så ibland när vi möter så kallade bra lag. Men jag tycker att vi stänger igen butiken lite grann för dem idag och jag känner att vi hanterar 60 minuter på ett tillfredsställande sätt. Vad säger du om dina importspelare? 2 mål vardera, Pispanen och Bouchard. Ja, det är jättehärligt att se. Bouchard tycker jag har vuxit under säsongen här. Han är lite yr och lite fransk i sitt sätt att vara på. Har på något sätt lärt sig. Jag tycker han har varit stabil senaste tiden. Pispanen har varit lite tyngre. Men sista 2 matcherna här, 2 assist tror jag, 2 mål idag, betyder också mycket. Sån som Valdix tycker jag är väldigt bra idag. Sprattlar till snabba omställningar och ganska bra överlag idag. Kan du säga någonting om Valdix hela säsongen? Han har väl ändå gjort mer framåt än vad kanske vi utanför förväntar oss. Ja, jag är jätteglad att ha Valdix i laget. Han kom ju in lite sent och jag tycker att han har stabiliserat vårt spel. Han spelar med ett stort självförtroende nu. Fantastiskt att hålla puck, skapar ytor åt. Vi spelar med Bouchard och Luka som får puckar att jobba på också. Så att, han har dessutom tagit ett bra ansvar i gruppen. En härlig person. Jag tror han har landat lite grann och varit väldigt stabil. Jag skulle säga att han är den kanske genomgående mest stabila forwarden vi har hos oss. Var det så att Oskarshamn var mer desperat efter poängen än Malmö idag, med tanke på de olika tabellsituationerna? Ja, men det är möjligt att det är så. Vi vet liksom om att vi kan aldrig unna oss en enda avslappnad match, utan vi måste gnugga satan. Och det är klart att när vi möter ett så pass bra lag som Malmö då är, så får vi lite ytterligare inspiration av det. Men sen tror jag inte något lag i den här serien kan unna sig att inte jobba hårt. Så att, idag valde vi att vara lite aggressivare, lite kreativare och lite effektivare uppenbarligen. Ni känner väl säkert flåset i botten, men ni kanske flåsar uppåt också. Hur resonerar du? Ja, men så där är det ju. Vi kan vrida och vända på det här hur mycket som helst. Vi har ett fokus om att vara topp 7 efter 52 spelade matcher. Jag tycker vi har den kapaciteten och vi har energin i gruppen. Och, då får vi ta ibland de här lite tyngre dagarna också och kanske inte bli för ängsliga och oroliga. Och då är det viktigt att få den här typen av segrar som vi får idag. Det är 3 viktiga poäng, men det är också en insikt om att vi kan rubba större lag. Och det är det vi behöver samla på oss minst lika mycket som poäng.